Välkommen till Topptomte 2016. Det är nu det börjar. Dagens lösenord är... Topptomte! Dags för Tomte-audition. Juryn har bjudit in tomtar från världens alla hörn för att vara med om en uttagning till Topptomte 2016. Ja, titta, där är ju juryn. Klara att gå igenom alla tomtar en efter en. Tomten ska nu alltså EU-standardiseras. Den 24 december får vi veta vem det är som kommer med årets julklappar. Man ska inte se på kameran. Och nästa sökande i tur är nummer... 100 286. Över 1000 olika tomtar från världens alla hörn har dykt upp idag. 100 004. Vem kan det vara som får jobbet som topptomte? Kan läsa tankar. Först gäller det att träffa juryn och övertyga dem om att få en guldbiljett. Det var bra. Ja, tre på raken. Jag är den bästa. Ja, nu är jag här. Hej. Hej, hej. Hej. Vem är du då? Farfar Frost förstås, det vet alla. Jag har inte hört det, tror jag, men intressant. Ja, jag gör jultraditioner. I många tusen år har jag gjort julen i Ryssland och många andra länder. Ska vi ta och rösta nu då? Okay. Ja. Vadå rösta? Har jag vunnit? Nej, så du vill bara rösta först. Hur gick det, farfar Frost? Jo, jag måste säga att jag är ganska nöjd. Du kommer alltså vidare? Ja, självklart. Nu är det jul igen, nu är det jul igen. Nu är det bara en till påska. Är du bra på någonting? Fotboll. Någonting annat? Arga leken. Okej, men då kör vi. Jag är jätterolig på det här. Jag vet. Nu är du också ute. Ja, det kanske hinner bli påsk innan den arga leken tagit slut. I väntrummet börjar känslorna vara på topp medan juryn jobbar vidare. Jag heter Santa Claus. Ja, och vet ni, så har jag ju mina renar också. Och jag är ju absolut den som glädjer barnen mest en gång i året. Jag säger ja. Jag säger helt klart ja. Och från mig också ett ja. Ja. Guldbiljetten. Ja. Varifrån är du? Jag kommer från norra Finland. Och vad heter du? Jag heter Erland. Ah, absolut, absolut. Jag har jobbat på alla de stora topptomteställarna som varuhus, och jag har kött renar och allting. Väldigt, väldigt kvalificerad tomte. Cool. Okej, ska vi ta och rösta? Ursäkta. Ja? Ja, nej, kör. Hejsan! Hej! Här man säkert till påskare. Nej, okej, okay. Jag köpte bara. Nej, hej. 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 Varför vill du bli topptomte? För att jag är trött på att laga julgodis, det tar knäcken på mig. Nej, utan jag jobbar med att bygga hus annars, men det är så svårt för att tomten syns ju bara en gång i året. Nej, jag har ett bageri egentligen där jag bara serverar åt deprimerade såna här pepparkakor. Nej, men alltså, tomte är ju, det är ju ett bra jobb som alla andra, tänkte jag. Så. Ja. Hur gick det nu egentligen? Oh, well. I got the gold billet! Vet du att de har datoriserat hela tomteverkstaden? Men det funkar inte så bra, för det står presenter på en knapp och det är bara att trycka på den. Vet du varför tomten aldrig behöver ha dubbla uppsättningar kläder då han far ut på affärsresa? Nej. För han kör ren släde. Guldbiljet! Hej. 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 Nu kommer jag inte hit för att småprata. Jag tänker ta en sån biljett och så går jag iväg härifrån. Så kan vi sluta. Reglerna är så att du måste övertyga oss för att få den biljetten. Mm, precis. Jag kan berätta om mig själv lite. Ja, julen är så ljuvlig så. Det kommer en massa små barn och stammar. Inte riktigt min stil av jultomte, så nej från mig. Nej.
och nej. Dörren är där ut. Ja, vad är det egentligen för tomtar som söker till tomtomtar? Kanske det här är den rätta. Har du väntat länge? Längre än de andra. Okej, bara andas och lycka till. Hej, hej! Hej, hej! Vem är du? Det är jag som är tomtenisse. Det är jag som gör så att alla mår jättebra. Ja, både människor och djur. Jag syns inte, men jag finns alltid där. Ska vi ta och rösta då? Okej. Ja. Jag säger nej. Ett självklart ja från mig. Ja! Och för mig så blir det ett ja. Ja! Här har du guldbiljetten. Tack, tack. Grattis. Det här känns bra. Sista guldbiljetten är utdelad. Juryn överlägger och har valt ut eliten som går vidare till oss imorgon. Juryn har ett resultat. Kan följande tomte stiga fram? Tomt of Finland. Din resa slutar tyvärr här. God jul. Och ni övriga i bakre leden. Ni kan vara glada för ni har gått i fortsättning! Då får man väl säga grattis. Vilket gäng! Eliten utvald bland över 1000 sökande till den som får representera alla tomtar i EU. Men ännu är det inte klart. Imorgon meddelas vilka tre tomtar som får fortsätta till semifinalen av Topp Tomte 2016. Tre hårda veckor av tävlingar där man ska prestera sitt yttersta. Månne det här tomtarna sover natt i natt? Äntligen är det dags att avslöja de tre finalisterna i Topp Tomte 2016.